Det finns en fara med att använda symboler i sin roman. Men nu ska jag lära er ett sätt som gör att symboler faktiskt kan funka också. Nu kör vi! Jag blev faktiskt glad när den franske filosofen Jacques Derrida för massa år sedan sa att han hade svårt för symboler. För jag har faktiskt haft väldigt svårt för symboler ända sedan jag var tonåring. Jag hatade berättelser som var uppbyggda efter symboler. Jag vill ju läsa berättelsen. Och det är just det som kan bli problematiskt när du använder symboler. Det vill säga någonting som ska stå för någonting annat. Dels om du använder symboler som är för övertagna och söndertjatade. Till exempel att hon har en vit duva på sitt rum för hon står för fred. Medan han har en svart ros i sitt fönster för han står för död kärlek. Eller någonting liknande. Och det är också ett problem om symbolen bara är en symbol och inte används i den vanliga världen. Om hon verkligen använder duvan, om han verkligen använder den här svarta rosen på något vis och den får en naturlig del i handlingen, då är det en annan sak. Han kanske har fått den i present av sin farbror när han tog studenten för att de båda gillar Star Wars och Darth Vader eller någonting sånt där. Men då får ju symbolen en naturlig plats i handlingen. Så hur ska du använda symboler så att de gör nytta? Ja, jag tycker det är bra att använda dem för att det ska understryka någonting. Till exempel att någon går från att vara omogen till att vara mogen. Det kan ju börja med att den har en trasig diskmaskin från början och sen så lagar den den och den fungerar på slutet. Då har du ju dels en ganska personlig symbol, diskmaskin. Det är ju inte en så här vedertagen symbol genom 100 år. Och sen så säger du ju någonting. Dels i handlingen, ja, han är bättre på att laga. Men det kan också säga att han har blivit bättre som människa. Det bästa är ju om läsaren inte upptäcker symbolen, utan symbolen bara blir, som jag sa, en naturlig del i berättelsen. En vit duva, som sagt, den kommer sticka i ögonen. Men säg att en person har vardagsrummet fyllt med tavlor av en viss konstnär. Det kan ju tyda på, ja, hon är lite hooked på den här konstnären. Eller de här kan vara ganska dyra, de här tavlorna. Men det kan också ha någon symbolisk betydelse, som att den här personen bara kan hänge sig åt en annan person i taget. Nu så ska du få göra en övning som tar dig ännu djupare i det här. En person börjar romanen som ytlig säljare, men slutar som insiktsfull och djup säljare. Låt personen förknippas med ett föremål i början som visar på hans ytlighet och ett föremål på slutet som visar hans insiktsfullhet. Och försök göra så att föremålet ingår i berättelsen och inte blir en alltför tydlig symbol. Då vet du mer om symboler. Hoppas det här gav någonting, och gjorde du inte det så kommer ett nytt klipp snart igen. Lycka till med romanen!